är det så här den här morgonen, Malin och alla andra, att vi har haft en sån här morgon när jag kanske inte har koll på precis allt som händer. Okay. För att redaktionen har klippt ihop en massa härliga överraskningar under den här morgonen. Lite så här, vi har kallat det för Throwback Sunday. Och det, jag hör att det låter, men... Ja, hallå! Hej! Det är Rickard Olsson. Ja. På FaceTime. Kommer du? Jag är på väg till Göteborg. Men jag tänkte faktiskt ändå passa på att hylla dig lite. Och det är inte superbra ljud, Rickard. Men om du har... Wow! Hör du dåligt? Oj, förlåt, kan jag bara skrika? Åh, oh, gud, vad mycket bättre att ha dig här. Eller hur? Jag tänkte ta över lite grann här. Vilken overklighetskänsla, Rickard Olsson. Mm. Oj, vad ska jag börja någonstans? En av mina absolut första parhästar i Nyhetsmorgon, mm, som redan då var känd för att ha gjort bland annat Bullen. Ja. Och du har gjort en massa på Sveriges Television. Jag tänker Melodifestivalen, jag tänker Vem vet mest. Tänk att du går in och ska liksom intervjua mig här nu. Det är jag som ska ta över och intervjua dig här nu. Okej, välkommen. Tack. Hur känns det? Det känns... Det är 15 år sedan. Nej, 17. Ja, 17 som jag har varit på Nyhetsmorgon. 15 år sedan du och jag körde. Det känns superspännande med ett nytt program. Och också lite vemodigt att lämna Nyhetsmorgon. Mm. Du vet ju precis hur det är att sitta här. Det är en ynnest. Det är härligt. Det är det bästa. Ja, men det är det bästa jobbet man kan ha. Att få liksom... hänga med människor som vill berätta sina magiska historier och att få följa nyhetsflödet varje dag, varje minut och varje sekund. Det är, och framförallt redaktionen på Nyhetsmorgon och produktionen, alla är ju såna fantastiskt duktiga tv-snickare, men också så himla bra människor. Men just det där att rida på toppen av nyhetsvågen hela tiden, det var ju häftigt. Ja. Och 2003, kommer du ihåg? Vi började, jag tror vi började den 1 september 2003. Ja, det gjorde vi. Jag vet det. Och 11 dagar senare. Ja, jag vet. Usch, det var ju fruktansvärt. Vi var helt nya på jobbet, du och jag. Och hade liksom inte kört ihop förut. Och så kommer 11 september dådet mot Anna Lind. Ja, dödsbesked. Och vi fick det i örat samtidigt, ja, du och jag. Ja, det glömmer jag aldrig. Och nu hör jag att det precis har kommit besked om att utrikesminister Anna Lindh har avlidit på grund av de skadorna som hon har ådragit sig. Och vi har fortfarande inte fått höra från statsminister Göran Persson. Men som jag nämnde precis nyss, det besked som vi har fått ifrån tidningens telegrambyrå, det är att utrikesminister Anna Lindh alltså har avlidit. Det är med stor sorg som jag har tagit emot beskedet att Sveriges utrikesminister Anna Lindh 05.29 denna morgon har avlidit av de skador hon fick vid gårdagens attentat. Normalt sett så är människor oerhört stressade på den här platsen. Idag så stannar alla här, tar sig tid, tittar, tänker, funderar. Mina tankar finns i den här stunden hos hennes familj. Det var dramatiska dagar. Herregud, vet du att jag inte har tittat på det där sen det hände. Nej. Alltså jag minns det så starkt när vi får det där beskedet att vår utrikesminister har dött. Hon har blivit mördad och det var ju helt... Man hör ju på din röst också att... Att det krackelerar. Vi hade gråten i halsen båda två där. Ja, men det är ju svårt. Jag vet att man som journalist ska förhålla sig så professionell hela tiden. Och att, men det finns ju, det är ju trots allt en människa där. Det är klart att chocken och sorgen kommer ju omedelbart, oavsett om man är med i direktsändning eller inte. Men det är professionellt att känna också. Det måste man ju få göra. Ja, i de sant. Där lägena går in. Ja. Och det som var, jag kommer ihåg, det man gick miste på, eller tappade bort sig, det var stabilt kritiskt var hennes läge. Ja. Och då trodde man att det var stabilt, ja, men det var kritiskt hela tiden. Ja. Och så gick hon bort. Men jag hade faktiskt en känsla av att det var riktigt allvarligt. Mm. Redan på natten när vi möttes här på redaktionen vet jag att jag sa att det här det kommer att handla om den här morgonen. Det är bara det här det kommer att handla om. Men hela den hösten var ju sen kom Systembolaget, Skandia-affären, Knutby. Nämen! Det var Irak, USA gick in i Irak.
Och så var det euroomröstning också. Så det, hela den hösten var den mest nyhetsintensiva höst som någonsin har ägt rum, tror jag faktiskt. Ja, det var helt galet. Kommer du ihåg? Och just den här Systembolagets skandalaffären som man väl får läsa på mer om man inte riktigt minns den, har den färskt i minnet. Men det var ju också en extra twist i det att Anitra Steen och Göran Persson var ihop. Och att det var så mycket korruption då inom Systembolaget som man kom fram till. Och så Knutby-affären på det. Nej, men det var ju surrealistiskt. Ja, det var surrealistiskt. Herregud, ja, det var en höst som hette Duga, får man ju säga. Men du, när du har gjort Nyhetsmorgon så här, så apropå att rösten krackelerade lite grann på slutet där. Du har ju aldrig varit rädd för att vara väldigt personlig. Och kom ihåg en gång när du åkte till Litauen, till ett barnhem i Litauen. Ja, Vaggan. Ja. Exakt. Jag och min lilla Naemi är på väg till Litauen. Mellan Stockholm och Kaunas är det på ett sätt en lång resa. Men det tar bara en timme att flyga över. Det känns nästan som att flyga inrikes. Vaggan är ett av Litauens äldsta barnhem. Det har funnits sedan början på 30-talet. Varje år lämnas ungefär 3500 barn till olika barnhem i Litauen. Och det är många barn. Särskilt i förhållande till att landet bara har drygt 3,5 miljon invånare. Det är inte som ett dagis där föräldrarna börjar hämta på eftermiddagen. Vi åker hem, men de är kvar. På obestämd tid. Ja, fint. Och du tog med dig din dotter. Nej, men hur gammal var hon här? Nej, men hon var ju typ ett år när jag åkte dit. Och det var ju också, och det är klart att det förstärkte ju hela min känsla av hur svårt det var att se de här barnen och att inte kunna hjälpa dem mer. Men vi gjorde ju det tack vare faktiskt Nyhetsmorgons tittare, så hjälpte vi dem ju. För att de fick göra konstverk som vi sen, som man fick köpa, och man fick jag vet inte om vi gjorde någon tävling, men det kom in pengar i alla fall via Nyhetsmorgons tittare till det här barnhemmet. Det minns jag så starkt att de hade gjort, och vi kallade det inte för barnteckningar, utan vi var noga med att säga att det här är liksom konstverk gjorda av de här små konstnärerna på barnhemmet. De där bilderna har jag inte heller sett sedan dess. Kommer du ihåg Adam? Ja. Glömmer jag aldrig. Gud, jag fick en rysning över hela kroppen nu. Adam som gjorde en levertransplantation. Honom glömmer jag aldrig. Och han var ju hos dig. Och du utsatte honom för en överraskning. Ja, jag tänkte jag skulle glädja honom. Vilket gjorde att han totalt bröt ihop. Ja, så var det. Vi kan titta. Jag är lika tuff som Peter Forsberg, säger de. Och han spräckte sin nästa. Den 5 augusti 2006 fick Adam Nordevang en ny lever. Då hade familjen väntat på helspänn med sökaren ständigt nära och aldrig särskilt långt ifrån en telefon. Trots över ett års förberedelse så var det ändå med dubbla känslor som familjen åkte in för operation när det väl var dags. Man är så rädd att det ska hända något som inte ska hända. Operationen gick bra, och bara 2,5 månader efter att Adam fått sin nya lever satt han i morgonsoffan och berättade om sina framtidsmål. Jag ska börja spela fotboll med laget igen i april. Sjukdom, medicinering, ständiga undersökningar, restriktioner och en organtransplantation. Det var egentligen först när vi överraskade Adam, som är inbiten djurgårdare, med ett möte med sin idol som det inte riktigt gick att hålla tillbaka tårarna. Välkommen in, Marcus. Hej! Marcus Johannesson är alltså lagkapten, va? Stämmer bra, det. I Djurgården. Hur känns det, Adam? Du är så glad. Krama mig. Oj. Oj. Va? Det är som att du har bestämt dig för att du ska få mig att börja grilla. Det lyckas uppenbarligen. Ja. Men det där var ju enormt, alltså. Ja, alltså Adam var helt fenomenal. Alltså, du vet, så här, barn blir ju så starka och så modiga och så duktiga och så där, när de går igenom tuffa grejer.
och lär sig liksom att vara duktiga. Och där fick han liksom vara bara barn på något sätt. Och det blev så starkt. Och jag var nästan rädd, kom ihåg, när han började gråta. Ja, jag tog i för mycket. Och så är det direkt sändning. Ja. Hur ska jag hantera den här situationen? Nej, men också så här, jag tyckte, ja, men det blev ju super, super fint. Alltså. Det var ju, när folk frågar mig, vilka är de häftigaste mötena du har haft i Nyhetsmorgon? Mm. Så vill de veta vilka kändisar man har träffat och stora stjärnor och sådär. Och det har aldrig hänt att jag inte har svarat Adam som en av, det är ett av de starkaste mötena jag har haft. Har du någon aning om hur han mår idag? Har du? Nej, alltså nu skulle jag väl gissa att, gud, när kan det här vara? Han måste ju vara typ helt vuxen nu. Han är helt vuxen? Ja, han måste ju vara säga att det är typ 20 år eller? Ja, men det måste han ju vara. Och förmodligen fortfarande djurgårdare. Mycket troligt, mycket troligt. Jag vet att jag hörde av mig till familjen flera år senare. Ja. Och pratade med dem. Och bara för att jag ville veta att allting var bra. Och det var det. Men någonstans, när man gör så här Nyhetsmorgon, ja, så är det ju historier och så släpper man historierna. Så här. Är det någon historia som du har följt upp efteråt? Så ja, den här till exempel kan jag säga. Ja. Adam följde jag ju upp, jag ringde ju flera år senare. Också en kvinna som jag vet, hon var med om en fruktansvärt otäck brand. Ja. Och hon berättade sin historia och hur hon hade kommit tillbaka till livet efter med alla sina skador och sådär. Och henne ringde jag också upp flera år senare. Det är ju de här historierna som man liksom inte riktigt kan släppa taget om. Det är det som gör Nyhetsmorgon så fantastiskt också. Ja, att man får träffa de här människorna. Ja, det är ju en gåva. Ja. Att man får lära sig att värdera livet och förstå andra perspektiv och sådär. Mm. Verkligen. Du, här överraskar ju du Adam. Ja. Vad tycker du själv om överraskningar? Så jag kom in här nu, tycker du om det? Eller jag tycker det är lite läskigt. Man vet inte, man tappar kontrollen över situationen helt enkelt. Jag kan säga så här, jag gillar överraskningar. Men jag är inte säker på att jag gillar kombon överraskningar och direktsändning när jag är programledare. Just det. Det kan vara svårt. Ja. Ja, men ibland får man bara släppa taget och förlita sig på människor runt omkring en. Och lita på att det håller. Jag hoppas i alla fall. Är du nervös? Ja, vad ska du visa nu? Nej, men du har ju blivit utsatt för ett antal överraskningar. Titta här. Den var ju verkligen enkel. Jag ska stå där och heja på dig och på min storebror som också springer. Älskar! Du får komma runt och ge mamma blommorna. Kom här. Oj, vad jag blir chockad. Nej, men grabbar, är ni här? Tack snälla älsklingar. Åh, vad fina ni är. Då kan du ju stå kvar där sen och bara koppla på största leendet. Så här kommer de. Ja, vilken fantastisk redaktion. Eller hur? Vilken fantastisk redaktion och produktion. Liksom bildproducenter, skriptor, Bing, Mix, researchers, fotografer, planeringsredaktörer, redaktörer, webbisarna, alla. Ja, men det här är ju folk som du har umgås med nästan mer än din familj säkert de senaste 15 åren. Ska man vara ärlig? Ska man vara ärlig? Ja, mer än familjen. Nej. Mer än familjen. Nej, det är helt fantastiskt. Det är fenomenalt. Man måste ju lära känna varandra för att kunna göra en sån här. Men jag tyckte jag såg på de här överraskningsinslagen från Nyhetsmorgons historia att jag hanterar det bättre ju äldre jag blir. Det är klart. Rutin heter det. Rutin. Jag vill säga, man hanterar kanske allt i livet lite bättre ju äldre man blir. Men du, nya programmet då? Berätta lite om det. Jag är jättenyfiken. Ja, Efter fem heter programmet. Det kommer gå mellan 17 och 19 på varje vardag. Mm. Vi drar igång 7 januari, är det premiär. Och det är nyhetsbaserat. Det är aktualiteter. Det är vad har hänt under dagen? Vad händer just nu i världen, i Sverige? Vilka är dagens huvudpersoner? Så det blir liksom väldigt sådär nyhetsbaserat. Galet roligt. Alltså väldigt, väldigt, väldigt kul. Ja. Tycker jag. Ja. Och också så här spännande med en helt ny tid där man ska dra igång ett program. Där man liksom, det är ju som Nyhetsmorgon, när Nyhetsmorgon var helt nytt. Att det var ingen som tittade på tv på morgnarna då. Det har vi ju glömt idag, för idag är det så självklart. Mm. Och nu ska vi se om vi kan få människor att liksom ta till sig av nyhetsdygnet även på den här tiden.
Jag kommer att titta, kan jag säga, för när jag kommer hem och gör mat så har jag saknat nyhetsprogram på eftermiddagen. Så det är klockrent, rätt in i min vevod. Ja, men gud vad bra, då jag vet jag att jag har... sjuk också på att du får göra det. Jag har en tittare och en glad inhoppare, hör jag. Ja, också. Det är bara just whisper så kommer jag. Ja, men gud vad härligt, underbart. Du är alltid välkommen. Rickard, jag är helt fascinerad att du är här. Ja, det är roligt. Idag är det ju bingolotto också, så jag tänkte att det är en bra söndag att bli miljonär på till det. Det är mycket bra, det är mycket bra. Men ska du åka ner nu till Göteborg? Jag är på väg till Bromma flygplats nu. Nej, jag stannar hittar på vägen för jag tänkte att jag skulle uppvakta en gammal... Nej, du är så snäll. Tack snälla Rickard för den här promenaden på Memory Lane. Om du orkar hänga kvar så kommer Lisa Nilsson alldeles strax.